Ja, vi är nu här live i August Strindbergs museet och vi ska träffa en expert just inom nusvenska. Häng med! Tja! Ja, kommer vi lite olämpligt eller? Nej, absolut inte. Vi kan... Slå okay, ja, tja, tja, tja. Tja. Ja, så. Det är bara så som görs. Ja, ja, absolut, absolut. Okej. Ja. Välkommen. Ja, tack så mycket. Så det var först och främst att tacka dig jättemycket för att du tog dig tid att svara på våra frågor. Absolut. Tack så mycket. Absolut. Ja, nu ska du gå över till ett reportage om förortsslang med Adam. Och Adam, han gick ut i Bergsjön. Yeah. Every hood's the same. Every hood's the same. Come on. They give us guns and drugs. Can't wonder why you fuck with thugs. They wanna count the slugs. Can't come around here and fuck with us. You know. They give us guns and drugs. Can't wonder why you fuck with thugs. They wanna count the slugs. Can't come around here and fuck with us. Vi befinner oss just nu i Bergsjön och detta är en av de platser där språkutvecklingen går väldigt fort framåt och åt ett eget håll. Det beror bland annat på att det bor många människor här från olika länder och kulturer. För att belysa detta har vi med oss Mallan. Han ska svara på lite frågor om hur snacket går här i förorten. Kom här. Kan du med oss? Ja, Mallan, hur går det snacket här i förorten? Vänta, bror, det ringer. Här, bror. Like, är ni helt fucking seriös på riktigt? Ja, bra, kom direkt. Ja, ha det. Är det något problem eller? Det låter väldigt upprört. Like, kanske Charmotan drog en chicano på mig, så nu måste jag kickas till Bergsjön för att dra en chicano U-turn. Och sen vi får se vad som händer. Mallan sa att han har blivit bedragen och han ska nu gå igen och sen får vi se. Men vad vi får se, det är ännu oklart. Men om man tyder på Mallans agerande kommer det nog inte gå så trevligt till. Nu över till reklam. Fan, pallat med oss. Hör du? Jag? Ja, du. Är du trött på att vara i skolan? Ja, det kan man säga. Är du trött på att stanna kvar sen? Ja. Är du trött på att skriva 3 sidor om en osynlig trädgårdsmästare? Ja, det är fan obrymt alltså. Vad ska man göra? Det är ju 3 timmar kvar. Ja, men hallå. Är du trött på den här skiten? Ja, vad ser det ut som? Ja, men vad väntar du på? Testa vår nya tjänst. Åk hem! Men åk hem behöver du aldrig roliga dig för skolarbete. För du går hem! Lyssna bara på alla dessa nöjda kunder. Åk hem, har förändrat dig totalt. Nu behöver vi aldrig stanna kvar i skolan längre. Nu behöver inte jag oroa mig över betygen. För jag har inga. Ha? Nej, vänta! Vad jag skulle vilja göra. Köra 994. Jag körde med joystick och det är jävligt nice! Det är helt hopplöst, Jesper tar över allting! Någon kan du få skärpa dig!